21 och 23 maj stängs sträckan på Sverige Östura på eftermiddag och kvällen. Temperaturer, ja, kryper upp mot 10-11 grader. Vi får se hur det blir, men det är en klinik för sexuell hälsa i London som har gått ut och sagt att de ser att smittkedjan för HIV har brutits. Och det handlar ju om att man smittar som mest när man är nyligen infekterad med HIV. Sitter man nu hemma i karantän så kan man inte smitta, och då ser de det som... We wanted to be rappers so bad, but we were mediocre at best. Most rappers hold their En väster, nordvästervind och friska vindbyar över främst då Jämtland och Västernorrlands län. Till kvällen så sjunker skuren ihop, det drar in regn i söder och under natten så kan temperaturen sjunka ner under nollan i stora delar av landet, och det mest ovanliga är väl kanske de inre delarna. Från flygvapnet startade igår. Olyckan skedde under en flygbevisning. Planet startade tillsammans med ett annat plan.